Det finns segrar och så finns det lite speciellare segrar, antar jag. Martin Karlsson, vad är dina tankar här efter 4-3 mot Luleå på lördagen? Nej, men såklart otroligt skönt att bryta den här trenden som vi har haft ett tag framöver. Och på det sättet det blir också. Ska det vända så ska det vända som det gör ikväll, tycker jag. Så att det är jäkligt skönt. Och nu får man vara tråkig, men det gäller att ladda om och inte sluta här än. För nu är vi på jakt efter topp 6 igen. Om vi ändå stannar lite i nuet, om du tar oss igenom period för period. Hur var känslan i båset? Ja, jag tycker det var en bra känsla. Trots att de fick ett snabbt mål. Så efter det målet då rycker vi upp oss i första perioden och spelar bättre. Och ha bud. Sen får de också 2-0, men jag tycker vi tuggar på. Vi har en bra känsla på oss efter andra. Bra go liksom. Så någonstans så kändes det som att det var på gång. Vad är det som händer i andra perioden? För det känns som att det blir en rejäl tempoökning på många sätt och vis. Ja, men jag tycker vi tar tag i spelet och spelar med pucken och framförallt attackera målet. Så det är mycket puckar som lika gärna kan studsa in någon till puck där. Så att riktigt bra, framförallt andra perioden som vi kanske haft lite problem med vissa matcher. Så att mycket bra. Ta oss med också lite där i stämningen i båset när Max gör 4-3 med bara några sekunder kvar på matchklockan. Ja, det var en riktig bomb på bänken, tror jag. Jag tror jag kastade klubban på Prins och det var kramar lite här och där. Så var jävligt skönt, och det är lika på läktaren såg ut att vara likadant. Så att, otroligt viktig seger och tugga vidare här med. Ny match väntar på tisdag. Ni reser ner till Småland. Oskarshamn står på agendan. Vad framförallt kan ni ta med från dagens match dit? Men jag tycker det är ett spel rent generellt. Vi har pratat om avvägningar, när vi ska spela pucken och när vi ska spela lite enklare, som jag tycker att vi gör idag. Det snack jag hade efter Örebro här. Och fortsätta med det och vårt spel och hamra på det vi är bra på, så kommer det bli bra.